Hejsan allihopa och välkommen tillbaka till kanalen och ytterligare en video på den här kanalen. Och idag tänkte jag faktiskt att jag skulle prata om det här med antijaktträning. För det här är någonting som ni har velat se här på kanalen och ja, jag tänkte så här att ja, det här kan jag väl ta upp för det här är väl ett jättebra ämne att prata om. Men till att börja med vill jag säga att som vid all träning så är det jätteviktigt att börja så tidigt som möjligt. Även om det faktiskt går jättebra att träna en äldre hund så är det ju mycket enklare att träna en yngre hund. Men med lite träning så kan vi lära hunden att inte jaga utan lov. Och när jag pratar om en yngre hund så tänker jag valpen som du får hem. För det är nämligen så här att jag ser en valp som ett, vad ska vi säga, oskrivet blad. Där då valpen inte vet jättemycket om världen annat än det den har fått lära sig av sin mamma och sina kullsyskon. Och det är ju faktiskt så att alla hundar har ett jaktbehov, mer eller mindre. Men just en valp, tänker jag, har inte behovet av att till exempel jaga vilt, att jaga cyklar, bilar, påsar, allt som rör sig. Men till att börja med så vill jag prata lite kort om det här om varför hunden jagar. Och jag tror att högst troligt handlar det här om att beteendet har blivit inlärt. Det vill säga hunden har fått fördel i att jaga. Men riktigt så enkelt är det inte heller alla gånger utan en hund som är överstimulerad, understimulerad kan också jaga för att liksom få utlopp för det här behoven som de har. Men andra faktorer som kan påverka det här är bland annat ålder, matbehov, ras och till exempel om hunden har ont någonstans. Som jag sa kan vi nog troligtvis aldrig få bort hundens jaktintresse men vi kan börja aktivera hunden på ett annat sätt vilket med tiden gör att hundens jaktintresse för just det här som vi helst inte vill att våra hundar ska göra flyttas över till det här istället. Och det här kan till exempel vara att du som hundägare jobbar mer med din hund vilket kan handla om personspår, personsök eller någonting annat där hunden faktiskt kan få utlopp för sin energi. Men oavsett vad vi använder oss av så är det jätteviktigt att vi stimulerar hunden och tillgodoser hundens behov. Utöver det här så tycker jag att det är jätteviktigt att vi har en bra grundlydnad på våra hundar. Att hunden till exempel kan sitta, stanna kvar, komma på inkallning och så vidare. Och det här handlar inte om att hunden bara ska kunna sitta när du säger att den ska sitta innan du till exempel ger hunden mat. Utan att du faktiskt håller på att träna på det här jättemycket både i en lugn miljö och även i en miljö med mycket störningar. Och helst gärna också så småningom i en miljö som faktiskt är jaktrelaterat. För är det så att hunden kan de här, du har tränat på de här kommandorna väldigt mycket, du har varit väldigt konsekvent i den här träningen och hunden vet att det alltid lönar sig att lyssna på dig när du säger de här kommandorna så kan du använda dig av de här när du faktiskt hamnar i ett skarpt läge. Och precis som jag pratade om tidigare så faktiskt vid all hundträning så det är jätteviktigt att man börjar i en miljö utan störningar och ökar på det här i takt med att hunden klarar av det här. Men du måste också ha någonting som är av högt värde och du behöver vara en tillgång för din hund. Någonting annat jag tänkte nämna om det här är det här med jaktleken. Det vill säga att du jagar din hund och din hund jagar dig och ni har en enda rolig stund tillsammans. För kan vi göra på det här sättet så kommer du att bli en större tillgång och din hund kommer söka sig till dig istället för det som är där borta. Och någonting annat jag kan nämna när jag ändå är inne på det här ämnet är ju det här med Premax-princip. Och det innebär ju att vi använder oss av ett mer sannolikt beteende för att stärka ett mindre sannolikt beteende. Men jag har redan pratat om den här typen av metoden så att jag tänkte jag går inte in djupare på det här. För att om du går in på kanalen och söker på Premax princip så får du upp videon där jag tog upp vad det här handlade om. Men jag tänkte att jag kan dra lite kort kring det här om just hundar som jagar. Och som jag sa så kan vi använda oss av ett mer sannolikt beteende för att förstärka ett mindre sannolikt beteende. Och då tänker jag så här att din hund vill jaga efter harar. Din hund ser en hare och din hund vill jättegärna fram till den här haren. Det tycker du inte om troligtvis. Och det här beteendet är ju det mer sannolika beteendet. Det vill säga ett beteende som hunden har valt själv. Och i den här situationen så vill du inte att din hund ska jaga den här haren. Utan du vill till exempel att hunden bara ska titta på den här haren och inte göra en grej av det här. Och då kan du göra som så att du kräver någonting av hunden. Till exempel att den ska titta på dig. Och när den tittar på dig så får den jaga den här haren. Och hur konstigt det här kan låta. För att jag kan även själv känna att det här låter faktiskt väldigt konstigt. Att ska jag tillåta min hund att jaga harar?
när jag inte vill att den ska göra det. Men det är faktiskt så här att när vi tillåter hunden att göra det den vill, efter att den har gjort det vi vill, då till exempel att vi vill då, som jag sa, att den ska titta på oss. Och då blir det faktiskt inte så att vi förstärker det här beteendet, utan vi förstärker det här beteendet, det vill säga att söka kontakt. För grejen är ju den att när vi belönar hunden för det beteendet som den vill, först efter att den har gjort det vi vill, så blir ju det här det vi vill förstärkt. Och självklart är det ju inte tanken att hunden ska ta den här haren eller få komma fram till den här cykeln som den jagar. Utan att den helt enkelt bara ska komma fram en liten bit. Så ja, det var faktiskt det jag hade tänkt att prata i den här videon. Och som sagt, vad är du intresserad av Premax princip, så gå in på kanalen, skriv in det i sökfältet och klicka på enter. Så är du där. Tusen tack för att ni tittade. Och jag hoppas att den här videon blev precis som du kanske hade tänkt. Eller att du som bad mig göra den här videon är nöjd med det jag har sagt. Med det sagt så vill jag önska just dig ett stort lycka till med din hund och er träning. Samt ni andra som tittar på den här videon. Och jag hoppas att ni alla lärde er någonting nytt. Någonting som ni kanske inte visste om. Tusen tack för att ni tittade och ha det bäst allihopa, så syns vi i nästa. Hej då!